Good morning, wine lovers. Det som är mest prisvärt nu. Fyra solar självklart. Nu är det borst time, herregud. Röda boxvinor. Black granit Shiraz. Det var köpa. Baron Ricasoli. Det som är mest prisvärt nu. Fyra solar självklart. Nu är det borst time, herregud. Röda boxvinor. Black granit Shiraz. De här vinerna ska drickas inom några veckor, annars ingen är köpa sån här box. Nu är det borst time, herregud. Röda boxvinor. Black granit Shiraz. Röda boxvinor. Nu är det borst time, herregud.